Super, då ska vi göra våran ganache. Här har vi alla ingredienser. Vi har mörk choklad, vi har grädde, vi har socker och vi har smör. Och det blir våran bas till den här ganachen som är då det innanmätet, det krämiga innanmätet i vår pralin. Så jag börjar helt enkelt, väldigt enkelt med att koka upp min grädde. Tillsätter mitt socker. När grädden och socker kokar upp så slår jag den här vätskan rakt över min choklad. Och nu är det viktigt att låta den här blandningen stå i 2 minuter. För om jag börjar röra nu direkt så finns risken att chokladen inte smälter helt och hållet. Okej, det var 2 minuter. Nu har den stått här i 2 minuter. Och det är här jag tillsätter mitt smör. Rakt ner. Kan jag sluta och vispa och fortsätta med en slicky pot. Sista steget vi gör med det här nu är att vi ska ta en stavmixer och göra den här riktigt krämig och riktigt fin. Och en härlig och fin ganache ska faktiskt se ut som en pudding när man rör i den. Och nu en annan sak att tänka på här som är också väldigt viktig, det är att den här måste komma ner i temperatur. För att om den är för varm så finns risken att den smälter chokladen som vi kommer att fylla våra skal med. Så jag lägger lite plast på och sen så får den stå i rumstemperatur tills den kommer ner till runt 30 grader.